Hejsan, jag heter Leif Örtenholm och nu hade jag tänkt att visa en Marabou-streamer med Magic Head. En Magic Head då, som gör att flugan simmar lite mer än vanligt. Du startar med att sätta in kroken som är en flashpoint. Binder en liten matta. Ta lite superlim. Och linda framåt mot krokögat igen. Och så tar jag den här Magic Headen och trär på över den här mattan vi har gjort. Sådär. Nu tar jag bindtråden igen, fäster bakom Magic Headet. Och så går jag över med bindtråden och fäster in Magic Headen. Nu har vi fått superlim under där också, så det här kommer nypa bra när det torkar till också. Nu arbetar jag med bak med tråden. Stannar strax ovanför hullingen. Tar jag lite vit Marabou. Plockar ur en bunt så här. Ser bra ut tycker jag. Och klipper bort den ifrån stammen. Sådär. Och den fäster jag på ovansidan. Och den fäster jag så att den möter Magic Head-basen. Och så fäster jag in där. Sådär någonting. Tycker man att det blir lite för långt, då är det bara nypa av. Sådär. Nu går jag fram med bindtråden igen. Stanna bakom Magic Headen. Nu ska vi ta lite flash. Det här later scale flash som jag använder här. Linda den. Täta var bakåt. Så vänder jag och går framåt igen. Och så fäster vi in flashen. Klipper vi bort överflödet. Sådär. Så. Och nu tänkte jag ta kulögon och använda som en liten extra effekt. För att flugan får en liten extra gång även upp och ner och inte bara åt sidorna. Då tar jag lite superlim. Drar på det på bindtråden. Tar tag i ögonen. Fäster bindtråden emellan ögonen och snurra på det. Låter det torka lite grann. Och så vevar vi på. Och så får vi in ögonen på undersidan. De sista varven så att det sitter.
Så där någonstans. Tar vi lite röd marabou. Det här ska då bli gälarna på fisken. Lite mindre bunt. Ska vi ha på undersidan. Klipper bort ifrån stammen. Binder in det materialet så att det pekar framåt. Nu klippa bort lite överflöd. Sådär. Nu tar vi lite mörkgrå marabou. Samma sak här, att vi har det pekande framåt på ovansidan. Ta några tre, fyra varv så att det verkligen sitter. Klipper vi bort överflöd. Och nu ska vi ta lite fin flash. Liten bunt så här. Den binder vi in på mitten av bunten. Sådär. Slutligen så tar vi lite vit marabou. Samma sak här. Spetsarna pekar framåt. Och se till att binda ner ordentligt. Sådär. Och nu helt sonika viker jag bak. Alla buntarna som vi band in framåt. Och binder ner. Den effekten man får nu är att när man har bundit in så att alla fibrer pekar framåt och sen viker bakåt och binder ner precis framför som en liten kona som man trycker bak, det är att de här fibrerna ställer sig upp. Så när man fiskar den här så kommer den här pulsa när den stannar till, det kommer alla fibrer resa sig upp som ni gör här på bild. Så torrt ser den inte så jättevacker ut. Men sen när den hamnar i vattnet så kommer det hända grejer. Nu ser man om man blåser på den här nu. Hur formen blir. Så där, nu kan man avsluta flugan där. Och det jag gör här nu är att jag tar lite superlim. Om man var försiktig på tråden. Här vill man ju inte få på marabon för det blir lite stelt. Och linda på. Och jag tar flugan i handen så här. Klämmer ihop den. Klipper snett upp. Så. Och sen klämmer ihop den igen. Och klipper en vinkel upp. Sådär. Då får den mycket livligare gång i vattnet. Ett annat bra sätt för att få till klippningen, det är att ta med sig en sax helt enkelt när man är ute och fiskar. Och klippa sig fram på plats. Då märker man rätt fort skillnaden. Sådär, var den klar. Ser eländigt ut som sagt i luften, men i vattnet så blir den grym.